Programmet presenteras av Castrol och Nickels.com, Sport and Concert Trip. Hej och välkomna till den här veckans Autosportprogram. Idag kommer vi fokusera på rallycross. För att göra det har vi med oss Bobby Sell som är vd för STCC. Vi har med oss Robin Nilsson som är expertkommentator kan man säga. Och stenkoll på racing egentligen. Absolut. Kommenterar för STCC i år. Yep. Och så har vi med oss Andreas Eriksson som bygger rallycrossbilar. Du har kört rally, du har kört rallycross. Du har drivit serier. Ja, det känns som att du är rätt man vid det här bordet i alla fall. Välkomna hit. Tack. Tack. Nu kör vi. Jag tänkte Bob, ja. Berätta lite om det här rallycross-projektet. Vad handlar det om? Ja, det handlar för oss om att skapa ett lite mer annorlunda event. Vi är i eventbranschen, vi jobbar med motorsport. Hittills har vi bara jobbat med racing och till och med faktiskt också motorcyklar, alltså banracing. Vi har sett en potential i rallycross länge, men idén kommer upp först när Andreas Eriksson med manskap var i USA och startade upp Global Rallycross. Mm. Där vi såg den här arenasporten, rallycross. Som, det var det vi egentligen såg att det är någonting vi kan blanda med racingen. På köra på STCC-banor. Men också naturligtvis ha några riktiga rallycrossbanor också. Men det var där egentligen vi fick den kopplingen. Och kopplingen till Oldsberg då, via Göran Henriksson som stor sponsor i racingen hade vi innan. Så att, men det föll bitarna på plats och sen har vi jobbat för det under några år. Och nästa år så lanserar vi rallycross i STCC. Mm. Hur kommer upplägget se ut då med klasser och status på mästerskapet och så vidare, Andreas? Det kommer bli SM i båda klasserna. Ja. Det kommer vara Supercar Light och Supercar. Supercar Light är den instegsklassen kan man säga. Det är en juniorklass men samtidigt en instegsklass. Då, så att det är en ganska avancerad tävlingsbil. När börjar man? Man kan börja med 16 år om man har rätt talang. Mm. Och det finns ingen övre gräns utan du kan vara 75 om du fortfarande har licens. Mm. De bilarna ligger på 310 hästkrafter. De gör 0-100 på 3,5-4 sekunder så det är ganska snabba bilar. Fyrhjulsdrivna. Såklart. Det är enkelt så är det så. En extrem bil idag är ju fyrhjulsdriven. Allting måste användas för att få den här massan och explodera iväg. Mm. Om vi då tar superkarbilarna. De har 600 hästkrafter nästan. Oj. De har 0-100 på 2 sekunder. Det extrema monster. Och det är det som gör hela den här tävlingsformatet med 6 bilar är beredd och korta varv. Det blir lite mer gladiator över det. Mm. Och det blir liksom in med nya och ut med de där. Ut med de som är slut in med de nya. Det är lite det formatet. Och det ligger i tiden. Extrem motorsport är någonting som vi har promotat i USA länge. Det har fungerat väldigt bra. Och jag tror att det är ganska viktigt att vi förstår att om vi ska få millenniums och de yngre tittarna med oss så måste vi ändra sporten lite grann och göra den lite mer publik, ja, vänlig och i allt annat som ungdomar lever med idag. Så vi tar tv-spelens värld till verkligheten. Och förut var det tv-spelarna som försökte göra verkligheten. Mm. Och det är skillnaden idag. De har passerat oss och vi försöker hinna ikapp. Jag har ju själv slagit på tv när det har varit till exempel X-Games och så vidare. Och man fastnar ju, det gör man ju. Måste absolut. Men jag undrar lite, hur kommer det se ut med... Alltså banorna, kommer du åka på till exempel Mantorp på asfalten då? Eller hur har ni tänkt där? Liksom? Tanken är att vi ska köra, att vi på några av de här fasta banorna ska bygga rallycross-slingor. Mm. Där vi då tar in rallycross-bilarna på slingor, gör en startplatta som där de får visa sin acceleration helst då i bästa publikområdet. För det är starten och målgången är ju... Mm. Väldigt häftig i de här klasserna, så det vill vi utnyttja då med arenaområdet. Men sen får man bygga lite slingor in i banan som blir rallycrossbanor. Ungefär som Sovall har gjort med racingbanor exempelvis. Sen har du ju Knutstorp som har faktiskt har kört SM i rallycross för några år sedan. Så de får ju damma igen den här banan, damma upp den här banan igen och se till att den funkar. Men sen kan det faktiskt bli, vi tittar på det att vi skulle vilja köra kanske då på Göteborg. Där är det svårt att hitta
grus kanske, men då kan vi kanske köra ett asfaltsrace med rallycrossbilar, men kanske lägga in något hopp eller någonting som gör det spektakulärt, för det är en fantastisk arenakänsla som vi tror de här bilarna mår bra av. Alltså, en fråga direkt som jag bara måste ställa, det är så här: hur blir det med skit på banan när Carrera eller STC kommer ut och så vidare? Kommer ni sopa eller hur blir det? Alltså, hur funkar det? Hur har ni tänkt det? Ja, sopa är bra att göra i alla fall. Tanken idag är ju, vi får ju också, det är learning by doing, men vi måste naturligtvis göra det väldigt noga. Säkerheten är ju naturligtvis otroligt viktig, men vi jobbar på att vi kör racingen först, så tar en paus. Och sen kör rallycrossen, och då är det ganska kort omställningspaus på fredagen då, exempelvis. Sen har vi hela kvällen och natten på oss att göra ordning banan inför racingen på lördag. Mm. Sen kör vi racing i ett block som går ut i rallycrossen. Så är det tänkt i dagsläget. Sen, om det går bra och inte blir så skitigt, då kanske man också kan krossa det. För det hade varit lite kul också att kunna väva in det där emellan varandra. Men i dagsläget tittar vi på separera dem. Men för att göra asfaltskillarna lugna kan jag väl säga att vi åker tillsammans med NASCAR och vi åker direkt innan Sprint och Nationwide i USA. Det går alldeles utmärkt. Första året så fick vi väl inte dra in någon grus på banan, men nu så måste vi dra in grus på banan för att de ska tycka att det är tillräckligt dynamiskt. Mm. Vi åker på speciella byggda hopp och jag menar, de här bilarna kan flyga 60-70 meter utan några problem. 3-4 meter upp i luften. Det är extrema bilar. Och nu har vi inte riktigt den typen av rallycross i Europa. Men lite mix. Europa går mer och mer extremt. Och USA går lite mera ner från de här värsta hopperna. Men jag tror en om vi möts i mitten så blir det ganska bra. Om det är asfalt eller om det är grus eller vad det är, det spelar egentligen ingen roll. De här bilarna är sevärda och de är extremt snabba och spektakulära. Och jag tror att det är den där wow-känslan folk vill ha. Det här som, nej, det där går aldrig. Det ska vi skapa. Robin, yes. Sitter du och studsar eller? Ja, lite grann. Ligger lite lä här. De här grabbarna kan också surra. Absolut. Ja. Det är det första gången jag har några konkurrenter runt omkring mig här nu. Tyst. Nej, men det är en jäkligt kul grej där. Mm. Men det är som sagt, det finns ju en ganska tydlig kontrast i det Andreas säger. Ja. Rallycross-EM och Global Rallycross. Bilarna är likadana, men två helt skilda sporter om man ska se det egentligen. Det var väl Tim Urshanov som sa att vill man åka riktigt seriöst, då åker man i EM. Vill man ha lite show inblandat i det, då åker man i USA. Mm. Och det är som de säger, Travis Pastrana sa det efter A-finalen i Charlotte, han sa det. Det här är bumper cars med rallycrossbilar. Mm. Men jäkla vad fränt det är. Och showen de har i USA. Mm. Sinnessjukt och bra underhållning det. Så att, som sagt, en mix av det andra jag säger. Rallycross EM och Global Rallycross ihop, det är ju suveränt. Det är det ultimata paketet att få med. Det blir ju en... Ja, förlåt. Det är ju viktigt också att säga att man måste börja i den extrema änden och i den där för att man ska få en förändring. Ja. Allting, det är kompromissen som alltid blir det bästa av allting, av två världar. Och det är det vi försöker skapa av det här. Och vad som är rätt eller fel, det får väl framtiden utvisa. Men vi ska skapa någonting som är dynamiskt och trevligt. Och framförallt då, som alla älskar att titta på. Det blir väl en VM-serie nu då, nästa år. Kommer man kunna åka med det reglementet som ni åker med i Sverige? Ja, i den serien? Vi styr ihop allt det här, så vi kommer åka... IMG som då har köpt EM-serien, de startar VM. Mm. VM kommer bli ganska högt avancerade speciella team. Det kommer bli teamkörningar där kan man väl säga då. Mm. Sen kommer de även ha en liten EM-deltävling kan man säga, med 5 deltävlingar. Sen har vi STCC då som ligger under som en skandinavisk mästerskap och svensk mästerskap. Mm. Där kan man få en ganska bra synergi, exakt likadana bilar, exakt samma reglemente hela vägen. Även i USA har vi exakt samma regler. Vad heter mästerskapet i USA? Global Rallycross. Mm. Och det går ihop då i samband med X Games också. Mm. Också. Och då, hela det vi försöker skapa är att det blir lika överallt. För att jag tror att det är, om någonting ska växa globalt, så det är ganska viktigt att de här bilarna byggs lika under samma regler. Så vi jobbar med FIA nu då och försöker få styrning på reglerna så alla länder, alla världsdelar accepterar samma regler. Vad tror du, Bob? Nej, jag tror inte jag vet. Mm. Nej, jag skojar. Det är jättehäftigt. Och framförallt är mixen av racingen och rallycrossen. För många människor är väldigt inriktade på racingen. Och jag tror att de kommer upptäcka rallycrossen på ett jävligt gott sätt. Men också tvärtom, att rallycrosspubliken kommer få se någonting annorlunda som de också kommer gilla. Och de erfarenheter har vi från
när vi körde Pro Superbike motorcyklarna och STCC-paketet att de som aldrig har sett bilracing förut bland de som var hojintresserade tyckte att det var väldigt kul när de ändå var där och tvärtom. Mm. Alltså, men det blir bättre event. Ja, men det blir en bredare publik såklart. Det blir mer spännande och det är någonting annorlunda. Och den nya generationen och vi som då driver företag och får prata om målgrupper då, för sponsorer. Här har vi en målgrupp för racing som är lite äldre. En mycket yngre målgrupp för rallycrossen. Så för oss som arena blir ju mycket mer intressant för sponsorer och så vidare. Och det är inte bara för oss utan det är också för våra team och de som ska leva på detta förutom oss. Så att hur ser intresset ut där? Hur ser responsen ut från förare och team nu? Har vi några team som är klara och några förare som är klara för det här? Vi har redan idag 7 bilar som är klara för serien. Och då är det Light-serien. Ja. Supercar så kan jag garantera att det är 6 bilar klara i alla fall redan idag. Mm. Och de får gå ut separat. Men jag tror att det blir fler och jag vet att det är fler som diskuterar. Det är många, det är lite moment 22 i allt sånt här. Alla vill se att det fungerar. Det var samma sak i USA. Men hela paketet, det vi försöker skapa ett festivaltema där folk verkligen får valuta för sina pengar. Så folk kommer på tävlingen. Då säger jag inte det. Det finns många som gillar olika saker. Va? Men kan man välja lite av godsakerna och verkligen, det är lite gott och blandat. Jag menar, Sverige är världens största land på blandgodis. Mm. Det är samma sak här. Var och en kan ta vad de vill. Mm. Men du kan ändå Robin, servera det. Kommer du köra eller? Kör Supercar Lights? Ja. Absolut. Min förartalang räcker ju verkligen. Nej, men du kör ju folkrace nu, eller hur? Det här jag försöker ju med det också. Hur går snacket i den depån om det här, tänker jag? Det här måste ju vara skitballt. Det är ju några killar. Andreas är ju lika involverad som jag just i den biten. Han har två söner som kör där och en polare till dem, Alexander Westlund, Sebastian Eriksson. Killar som varit över och provat Lights i USA. Mm. Oerhört skickliga. Det räcker ju att titta på deras resultat i USA. De har klivit över folkrace-grabbar. Mm. Sådana som, ja, inte som jag, lite talangfullare. Men alltså, de har klivit över direkt, tagit steget. Och de vinner i stort sett serien. De är med och kliver på. Nu var det Johnny Wiman som vann. Men Eriksson och grabbarna låg precis där bakom. Och de visar en jäkla talang. Mm. Jag menar, kul om vi kan se dem på svenska banorna. Absolut. Och sen är det en fantastisk plantskola också med folkrace. När du nu säger de här juniorerna som kommer därifrån. Det är någonting som är en gyllene sak för oss. Att ha en sån bredd bakom oss för att hitta stjärnorna. Så att för oss är det ju en tillväxt för framtiden som är enorm med folkrace. Du, har du åkt med i den här bilen? Du, jag fick åka med på i Karlstad på en folkracebana. Det är helt fantastiskt. Vilken bil alltså. Du åkte Light-bilen? Light-bilen, ja. Mm. Och det räcker alltså. Den går inte riktigt lika fort som Supercar. Och det är kanske Supercar har sin största fördel i känslan. Det är väl i starten när de här responssystemen så sitter och smäller och man bara skjuts iväg. Men när man väl är iväg på en sån här lightbil så är det en fantastisk upplevelse. Och se Alexander som jag åkte med, hur han hanterar bilen. Man bara såg vilket hantverk och unga killar som kör så där. Det är fantastiskt. Och det är en otrolig upplevelse att åka med. Jag måste lägga i här, det vi försöker skapa är ju världsbästare. Vi försöker skapa någonting som Sverige är bäst på. Vi har varit duktiga förr i tiden på rally, men vi är dominerande i världen på rallycross. Och jag tänker på team. Kenneth Hansen till exempel. Kenneth Hansen, Mikael Järnberg, Per Eklund. Det är ju folk jag jobbar med. Vi har ju Ingvar Gunnarsson som bygger bilarna och Lasse Larsson. Och jag menar, det finns så många här. Vi har en tradition att bygga på som är gigantisk. Rallycrossen håller på att bli något extremt stort globalt. Mm. Men vi som Sverige kan ju ha kontroll på den. Därför är det väldigt viktigt att vi får ett mästerskap i Sverige. Som breddar sig kanske till Skandinavien. Som gör att vi kan fortsätta utveckla talanger. Mm. För nu får vi en världsmästare här nästa år. Mm. Och det kommer, hela spelplanen kommer ändras. Och det är fabriksstyrningar som kommer att serveras i den här sporten. Där alla andra motorsporter egentligen drar in fabriksstyrningarna. Och det är det som är intressant det här. Har vi några potentiella världsmästare nästa år? Det behöver du inte ens fråga om. Det finns många som helst. Hur många som helst. Mm. Det är bra fråga. Bra fråga, men det finns väldigt många. Och det är därför, det är en av anledningarna till att jag egentligen har kommit hem igen och försöker göra det här är att jag ser att det finns så stor potential i världsmästarämnen. Mm. Sen har vi Finland som också har fattat det här. De är redan på, de ringer hela tiden om olika studier. De ser direkt att här finns det potential. Mm. Så hakar vi på trenden här nu riktigt och vi bygger, allting börjar med en dröm.
Och den drömmen kan du få redan i folkrace eller om du åker go-kart eller om du åker cross-kart. Eller, det spelar ingen roll. Får du bara drömmen. Och sen måste vi leverera en superstar. Sen så kan det gå hela vägen för många. Och sen måste det till en elitplattform på hemmaplan för att kunna växa ut i världen. Och det kunna utvecklas, precis. Och det har vi sett i STCC som har varit en språngbräda utåt. Och kanske inte så mycket som vi hade hoppats på ibland. För det har klivit ganska stort. Men framförallt har vi fått hem många som juniorer som har varit ute och provat på Formel Ford och så vidare. Dahlgren och Göransson och de här som har kommit hem. Och kunna hitta en karriär i Sverige och faktiskt tjäna pengar på att leva som förare i racing. Och den dimensionen har vi absolut här också, att vi ska kunna bli språngbrädan ut till att köra VM eller åka till USA och köra Globen. Sen hoppas vi att de är stjärnor där i många år. Men sen kan de också komma tillbaka, leva gott och bli lite stjärnor i Sverige sista året innan de lägger av. Men det är viktigt att ha den. Vi måste också tänka på att vi måste ge ifrån oss. Och därför sitter vi i samtal med Global Rallycross ledning. Vi sitter med IMG och pratar. För de ser också vikten av starka nationella mästerskap. Så det är liksom inget som konkurrerar mot varandra. Utan det är, vi är medspelare på spelplanen. Och det är också viktigt att ha med sig. Jag tänker på, det är ju en trend nu, det här med rallycross. Det kommer ju verkligen i år. Det började väl något år innan kanske. Men vad är det som har gjort att det har dippat då? För det var ju väldigt stort i Sverige innan. Det var inte tillräckligt. Ah. Jag tycker inte det var... Det som vi hade problemet med några år nu, SM har varit ganska svagt. Mm. Har varit några år. Nu är det bara en deltävling i SM som räknas och den deltävlingen levererar. Mm. Men det har varit några år att det dippat lite grann och det har inte varit där riktigt explosiva. Sen kom Global Rallycross och X Games. Stora hopp, Colin McRae, hela gänget, alla var där och testade den första rally, sen rallycross. Mm. Det gav en liten boom, för det har legat och dött några år. Folk har inte riktigt haft koll på rallycross. Och det började väl i stort sett med när du klev in, Andreas, och byggde Fordarna till att börja med för några år sedan där. När du började bygga ett antal bilar och vi visade att det fanns någon som ville göra som Kenneth Hansen. När de breddade det hela lite, komma med fler bilar. Och inte bara driva en, två bilar till sig själva, utan Andreas sålde ju ett helt gäng bilar och breddade marknaden på så sätt. Lät Peter Hedström komma in i helt luften bland annat. Jag ska göra en lite mer ekonomisk analys av det. Vi hade en stor ekonomisk svacka i världsekonomin som kom in 2008-2009. Det här gör att det alltid kommer något, så fort det blir en så här stor ekonomisk kris i världen så måste det till ändringar. Man lägger ner olika team, man värderar olika saker på olika sätt. När jag åkte till USA 2009, det var bara en rolig grej vi gjorde. Vi åkte Pikes Peak, jag och Marcus Grönholm, det var mer för att det var kul. Hela det här... Det var en rolig grej. Och hela det här då växlade om och då såg jag vilket enormt intresse det fanns i rallycross. Så då hakade vi på och åkte X-Games samtidigt. Jag hade ingen aning om vad X-Games var. Marcus åkte inte ens, jag ska inte åka på någon amerikansk cirkus, sa han. Han ångrade det då, men han åkte sen några år senare. Men... allt det här kommer egentligen ur den här krisen, att allting dalade, man måste se på nya möjligheter. Hela bilindustrin kan man väl säga, måste göra någonting annat. Och return of invested money, alltså vad du satsar och vad du får tillbaka, är högt i många sporter. I rallycross är den ganska låg. Därav det här intresset nu, så nu, som jag då, jag kan ju få det ganska väl av, men jag vet vad VW tänker, jag vet vad Cheva tänker, jag vet vad Dodge tänker. Och det här är ju någonting som gör att marknadsföring med bilar måste man alltid göra. Och vi gör det här för att, jag gör det här för att jag tycker det är kul. Mm. Jag växlade om och började jobba med det här 2010 då, året efter det här. Mm. Ja, men ni gjorde ju allting själva egentligen. Ja, jag hade mitt eget team. Jag körde som Micke Järnberg och Kenneth Hansen. Och vi hade våra egna team. Vi åkte för att vi kunde bygga bilar och var duktiga att köra. Precis. Nu har det utvecklats något mycket mer. Nu har alla olika team. Det har liksom gått till nästa steg. Och bilindustrin är ju en annan sak som också är viktig. Så jag började jobba med Ken Block och Travis Pastrana och Brian Deegan och Tanner Faust. Jag byggde alla deras bilar. De såg den här produkten vi hade, det såg de. Och de helt plötsligt gjorde någonting helt annat av det. Jag menar, Ken Blocks YouTube-filmer har ju hjälpt det här ganska väl. Travis Pastrana, galna upptåg kan väl ingen... Och när man hamnar i den här världen och ser vad som händer lite grann så ser man ju att det här är ju... Jag tittar på mina egna barn. Jag menar, jag har inte ens Facebook själv, men jag tittar på vad de gjorde och så är det där främst. Det här är ju skitkul. Så jag tog alla beslut på vad som hände där. Och sen hamnar vi mitt i det här och jag menar, världen är ju inte större än att de gjorde rätt saker vid rätt tillfälle och nu har de 50 miljoner tittare. Så enkelt kan man säga att när vi åker till USA, när de trycker på knappen på sänd på Facebook,
eller Twitter eller vad man må ha, så har de mera följare än vad NASCAR och Formel 1 har tillsammans. Oj. Det tycker jag säger ganska det mycket. Det är faktiskt. Hur, är det något vi kan i Sverige så är det rallycross. Hur ser det ut då inför nästa år med tv-upplägg, med, alltså det här sponsorer, media och så vidare? Ja, men det ser bra ut. Det är så med tv. Vi jobbar ju med SVT som är en fantastisk kanal och som har den där bredden som vi vill ha. Vi vill ju nå alla. Så SVT kommer sända det? SVT jobbar vi med på racingen som vi avtalar med ett år till. Men vi jobbar nu med dem för att hitta ett bra format för rallycrossen. Vår absoluta ambition är att vi ska ha ett magasinprogram där man kan klippa ihop en väldigt bra produkt och eftersända då, exempelvis på söndag som vi har gjort tidigare på racingen för att man ska kunna göra det bästa programmet. Men vi har möte om 2 veckor tror jag och de är superintresserade så att vi känner att det kommer bli vår plattform i nästa år med rallycrossen. Kommer nästan konkurrera ut det, jag ser det nästan. Ja, vi ser absolut inte som en konkurrens, utan vi ser det som komplement. Sen är det så att det är inte vi... komplement. Nej, men alltså det är så att det är inte vi som avgör. Det är alltid det är publiken som avgör och tv-tittarna som avgör och gör rallycross killarna och tjejerna är väldigt bra. Så det är klart att det är jättebra press på racingen att fan, vad ska vi komma på för något format? Hur ska vi hitta på det? Vi vet ju diskussionerna redan i år har varit att hur ska vi förbättra kungaklassen STCC till nästa år? Och det så lever vi varje år. Alltså, oavsett om produkten är bra eller har varit lite halvbra så måste man hela tiden omvärdera. Och som Andreas sa, vad är det som händer i världen och vart går det åt? Och den här X-Games-generationen, den är inte lättflörtad. Så man måste hela tiden hitta på saker. Ja. Men det ska ändå vara sportslighet och det är väl också viktigt tycker jag. Jag tycker STCC-teamen lägger upp det lite fel som de ser det just nu. För de känner konkurrens över att rallycrossen kommer in. Jag tycker de ska se det som en oerhört sporre. Mm. De får in en helt ny publik till STCC-tävlingarna. Mm. En del har säkert inte ens sett ett STCC-race. De är där för att titta på rallycross och tänker att STCC kommer också höjas av att rallycrossen är med. Jag tror att det inte är alla team. Jag tror att några enskilda team som känner att det kan vara... Men då som sagt, de flesta ser ju möjligheter. Men de som inte tycker det, de får nog tänka om. För det är som du säger jag tror att... Jag tror vi kommer bevisa dem rätt också. Ja, absolut. När vi får och som vi kommer ge bägge, så här, både racing och rallycross, ett bra förutsättningar för att lyckas på få synlighet och så vidare. Sen ändå upp till publiken och åskådarna. Absolut. Ja, men alltså, är det... Om man drar en parallell, om man säger att det är VM-match hockey, du står på planen, då är du ju där. Så att det kan vara bra. Jag tänker på Höljes. Mm. Var någon där? Jag var där. Ja, var du där? Nej, jag missade. Varför det? Jag har aldrig varit i Höljes. Det är något jag ärligt talat får skämmas för som motorsportentusiast. Jag har aldrig varit i Höljes. Mm. Var du Höljes? Ja. Ja. Mm. Vad säger ni där? För där var ju rallycrossen jag åkte. Jag var ju där som publik. Du drev ju teamen den helgen, men jag måste säga att det är ju fantastiskt äventyr att komma dit. Mm. Jag är från Värmland, det är 20 mil norr om Karlstad och 600 invånare, men under den här tävlingen så är det 30 000 personer som samlas där för att se och uppleva rallycross, men också parta och en trevlig, det är nästan en vecka då, men det är de flesta alltså. Så det är jätteannorlunda och fantastisk stämning och när man ser det så förstår man också dragningskraften som rallycrossen har. Alltså det var en upplevelse verkligen och driva team, det är väl också spännande för publiken. Jag har aldrig sett så mycket publik springa i depån och nästan hänga under bilarna och i huvarna, så att det är verkligen intresserad publik också. Ja, det är ändå begränsat. Det är 4500 biljetter sålda till depån. Skulle vi få in allihopa som vill komma in i depån, då blir det problem. Mm. Jag är ju för en öppen depå om det kan organiseras. Men här är det så mycket folk så att till och med hemvärnet är där och vaktar depån. det är en festival kan man väl säga som har väldigt goda sidor. Några sämre sidor för att det blir kanske lite mycket festival ibland. Men tävlingarna är fantastiska, atmosfären är fantastisk. Hela uppbyggnaden av tävlingsveckan är unik. Det finns några rallycross-tävlingar till. Då ska jag säga att alla rallycross är ju inte så här, utan men det finns den här tävlingen som sticker ut i mängden. Mm. Som är min favorit, för att det är svensk då. Och nu blir det VM nästa år. Mm. Sen har vi även Frankrike där det var över 70 000 människor. Just det. Som är
Ja, jag har aldrig... Det här var första gången vi åkte i Lauriac då på... Så länge jag har åkt. Det här var första gången jag var där. Och det var också en fantastisk upplevelse. Jag menar, 70 000 människor. Alltså, vi kunde inte ens få ut bilen. Det är hårt att beskriva. Det är mycket tack vare Lööf också. Eftersom han har just hoppat in. Ja, han var ju där. Han drar ju klart folk. Ja, han drog folk. Och jag menar, de fick spärra av. De hade över 100 vakter bara vakta Citroëns-tältet där Lööf stod. Det här tycker jag ballt just med rallycross. Att det kommer in före, ta Ekström, DTM-föraren. Visst, han har aldrig bakgrund, men han hoppar in och åker och gör det bra. Alltså, ni tar in olika sporter egentligen i en sport. Det drar ju... Det är det som är hela... Rallycross tror jag är ganska viktigt för alla att förstå att det är någonting... Bilen är så extrem. Så vilken chaufför, om du kommer från motorcykel, om du kommer från NASCAR, Formel 1, DTM, Indycar, VM-rally. Var du än kommer ifrån så har du en egenskap som passar för den här bilen. Bilen är ett självmordsredskap. Den här bilen kör in i väldigt stora problem om du vill. Men det är en fantastisk bil att köra. Så alla chaufförer, om du tittar på VM-chaufförer i rally till exempel. Det här är deras ultimata dröm att köra en sån här bil. Jag testar med Formel 1-chaufförer. Det här, de har aldrig åkt något roligare. Det är så de beskriver det. För det här är så, det är så svårt att, för dem att ta in. För de är vana att åka på olika sätt. Då kommer, och jag menar, och även Indycar och NASCAR och... Hela den här mixen av chaufförer är ganska roligt. Jag testar med otroligt många färgstarka personer från olika klasser. Och alla har en egenskap som de kan använda i rallycross på ett bra sätt. Mm. I USA jag har en kille som kommer från motocross. En av världens bästa motocross-killar. Brian Deegan. Mm. Som Metal Militia, och det är ett speciellt gäng kan jag säga. Sen har jag Tanner Faust då, som är Mr. Hollywood och lite helylle kille då, som kommer från drifting och rally. Han är vass. Och sen har jag, utöver det då, så har jag haft, jag åkte i många år med Marcus Grönholm. Mm. Och jag har ju en salig blandning kan man säga. Mm. Så att jag tror att det man ska ta till sig är att man som chaufför, det är det som är huvudgrejen med supercar, det är att man alla kategorier chaufförer vill åka, vilket gör att det blir väldigt mycket kända namn som kommer in där. Om vi då mixar det med lite ungdomar som kommer upp, vilket jag tror att den uppväxten de har med tv-spel och väldigt bra split vision är otroligt, för dem är det nästan enkelt att lära sig, om de lär sig på rätt sätt. Så vi får se hur framtidens superförare ser ut. Jag är väldigt intresserad att se hur han är. Eller kommer, hon är. Kommer du upp på en och kör något? Jag är gammal föredetting, säger jag till alla då som är över 40. För jag är 40. Jag hoppar bara in om det absolut måste. Ifall det krisar. Det tycker vi, för det är väldigt spektakulär, får man säga. Jag är en gammal generationen som gillar att sladda. Va? Men det finns många som gillar det. Men... Nej, jag har egentligen slutat, men jag har inte lagt hjälmen på hyllan, så säger man. Det är rätt kul tycker jag. Scott Speed som kört F1 förut, han vann deltävlingen i Charlotte, Global Rallycross. Han hade lite problem i början med att anpassa sin körstil. Men han vann också första tävlingen i Brasilien, vann han också. Han är ju riktigt skicklig, han har verkligen tagit åt sig rallycrossen helt och hållet. Det är kul att se där också, och Ekström i Höljes, den har finalen. YouTube har den gått folk, Backerud, Timmy Hansen och Mattias Ekström, den är brutal. Ja, den är bra. Synd att Kristoffersson fick problem. Ja, absolut. Det var lite motigt för honom, om man säger så i rallycrossen, men snabb är han. Han kommer väl åka VM nästa år kanske. Det är ju inte officiellt, men Nej. Det är klart. Det ligger väl och pyr lite. Ja, jag misstänker att det blir så. Vi får se. Ja, vi lämnar väl rallycrossen där lite grann. Om vi summerar den här säsongen lite grann. Vad tar man med sig till nästa säsong? Ja, vad vi tar med oss. Vi kan ju summera så pass att... Vi har haft en problematisk historik bakom de sista åren, och det här året var väl att slå upp två serier som har kämpat med varandra, mot varandra till en gemensam, och det har gått väldigt bra. Det har varit tufft. Egentligen allt vi gjorde var vi för att återställa förtroende från publiken, tv-tittare och framförallt sponsorer, och det har vi lyckats bra med. Det vi har sett har varit tuffare, det är ju det med publik. Vi har haft mer publik som har kommit spontant, men teamens förköp och sånt där har varit sämre. För det är tuff ekonomi helt enkelt. Men sen tycker jag lite utvärdering som vi har gjort. Vi gillar det med två race per racehelg. Vi hade en delad
sån i år. Vi hade fyra race som fyra tävlingar. Vi hade bara kört ett långlopp istället för ett, två korta. Mm. Och till nästa år så tittar vi på att köra två race på varje tävling istället. Och omvänd va? Ja, och det beslutet jobbar inte vi med, utan det är vår partner TCT då, som har det beslutet. Och på finalen i år så diskuterar de i gruppen att det var ett av idéerna som kom upp till nästa år, att vi ska omvända startordning på race 2. Mm. Och en lite annan poängräkning förmodligen, men det är inte helt klart, men det är så det ser ut idag i alla fall. Vad tror du om det, Robin? Jag körde ju en liten intern enkät med lite förare under säsongen, då det var väldigt många av dem som var för just det här med omvänd startordning. Fredrik Larsson bland annat var en som pushade lite för det där och sa att det är absolut ingen tokig idé att ta in. Mm. Men ska man summera säsongen snabbt finns det en låttitel som tar det, och det är Dina färger var blå, ärligt talat. För det var lite så säsongen vart från start. Ville Volvo-grabbarna också ha med startordningen? De var lite mer sådär, lite mer corporate var de där. Ja. De hade inte så mycket, de var de som var svårast att få någonting vettigt i min lilla enkät. Mm. Men det är klart, alltså... Men det är lite grann som Andreas sa om rallycrossen, att vi måste alltid balansera rättvisan och att det ska vara sportslighet. Då. Men om man vänder hela startgriden, det är faktiskt samma för alla. Och det är också en utmaning för att kunna ta sig igenom ett helt startfält och göra det på ett bra sätt. Så att det är inte osportligt. Sen gäller det bara att man kanske premierar första racet där man kvalificerar sig på ett annat sätt. Att höja den poängnivån lite och så här, och balansera det här. Men det är ändå bästa föraren som vinner under en säsong på de premisserna. Och jag tror att det är väldigt bra för publik och tv-publiken att se detta. Sen kan man väl hoppas att vi inte behöver ha fyra blå bilar, utan kanske ha två svarta och två blå igen. För det såg lite tråkigt ut. Det såg lite visuellt tråkigt ut. Men det är mycket sportsligare det här än BTCCs grej. För där lägger de lite bollar i en burk. Vi drar om det är 6, 7, 8 eller 9. Då är det inte samma förutsättningar för andra under alla race. Hur ser det ut med team och förare till nästa år? Kommer några nya rookies, några nya team? Ja, men jag tycker STCC-teamen nu har varit duktiga i år. Jag tycker vi har varit lite dåligt proaktiva tidigare på teamsidan, att de har liksom nästan väntat på att förarna ska knacka på tältduken och fråga om de får köra där. Men nu har de faktiskt varit lite offensiva. Vi hade ju några rookie-test och test för sådana som kör supportklasser och som föll väldigt bra ut. Och på finalen såg vi lite nya namn. Tove Andersson gjorde jättebra. Fantastiskt. Och det ser man också att... Clio Cup är en väldigt bra plantskola för att gå upp i, för att man ska komma upp i STCC, precis som Supercar Lights-bilen ska vara i rallycrossen. Och jag tror att vi kommer få se mer som satsar på Clio Cup i år för nästa år för att ta sig vidare till STCC. Och Wernersson är väl mer eller mindre klar för STCC. Jag tror att det kommer två, tre förare till. Det han har, det jag pratade med Andreas i Karlstad sist, det är... Han har lite att välja bland. Mm. Han har många erbjudanden på bordet som ligger. Så det är så alltså. Han kan verkligen dra det bästa kortet han kan göra för situationen. Hur ser det ut med supportklasser? Men om rallycrossen kommer in, kommer någon annan klass få lämna då? Nej, utan vi... Däremot så kanske man får köra mindre antal tävlingar med STCC. Och där får vi också hjälpa till att hitta någon plattform där vi tittar på ett samarbete med... Vi har kört med i Estland exempelvis i Pärnö med Clio, och vi kommer köra Formel Renault där också. Kanske också Carrera Cup och Camar Cup, men de ska få ungefär fem race med oss garanterat i alla fall. Och sen så, om de vill tävla mer så ska vi hjälpa dem att hitta några tävlingar de kan. Det heter V8 Thundercars. Ja. Men nu vet du hur svårt det är. Till nästa år blir det böteskvot för det där. Fan vad pengar vi hade tjänat om vi har böter redan i år. Ja, men jag säger också Camar Cup. Det säger också lite grann hur viktigt det är med varumärke. Mm. Och det är fortfarande Camar som är väldigt starkt varumärke. Det sitter kvar i mig sedan nästan superstar på 70-talet. Ja, det är bättre den heter Puss och Kram än i tiden. Det var ingen höjd. Nej, men STCC kan bli jäkligt bra nästa år. Mm. Haglöf satsar eventuellt på två bilar. Mm. Det som man säger, planen finns där. Det handlar om att få ihop det med sina samarbetspartners. Och när pengarna kommer in och trycker de på knappen så har han ett jäkla bra team på gång. Dutch är ju klara. Och West Coast Racing tror jag kommer komma med fyra bilar som det ser ut. Vilket känns väldigt bra. Volvo fortsätter och det är lite andra på gång som söker nya samarbetspartner. Jag tycker det ser jättebra ut. Carrera Cup som är en viktig del av vår verksamhet. Tror att det kommer bli 20-25 bilar nästa år. Då kommer det både A och B-klass där. Mm.
V8s undercar. Har ju alltid varit många bilar. Nu vet vi inte riktigt vad det går med Norge och Danmark, men det ser ut som en del av dem vill komma tillbaka till Sverige och tävla. Och Dodgen kommer in också. Precis. Hur många som nu åker den? Det var ju bara 2 Mustanger i år. Så att, ja, alltså, det är därför vi säger fortfarande Camaro Cup. Det är 2 Mustangers runda. Så att det är fortfarande Camaro Cup. Vi får se. Hur ser det ut med speakers? Ja, det får vi väl se. Nej, det fungerar jättebra. Jag tycker Thomas som sitter då på huvudspeaker, vad kan man kalla det för, och Robin har hittat varandra väldigt bra. Thomas har varit med sen STCC föddes i princip, och jag tycker han alltid varit bra, men jag tycker faktiskt han har växt med tillsammans med Robin, och ni hänger ganska mycket ihop under hela helgen, vilket absolut gör att de hittar varandra väldigt bra, och det är också väldigt viktigt. Så Thomas känns fräschare, han har alltid varit duktig, men känns lite fräschare med Robins entusiasm, och Robin är bra faktiskt. Jag tycker nog att det är bästa speakerår någonsin. Det är bra att du säger sånt där, Dick, för jag ska löneförhandla nu. Nej, men det känns skönt, Bob, för vi har liksom inget avtal längre. Det kommer till mig. Mer här i programmet. Det var någon annan grej. Robin går och han säger att jag är hans chef, och så går han och hånar mig genom att härma mig. Jag har en ganska konstig röst och dialekt, så att han går och hånar mig i depån utan att jag vet om det, fick jag höra. Så nu har han lovat i tv det här och härma mig. Har lovat någonting. Vi får dra det så här. Det vart en ganska lång resa till Tierp. Jag och 2 fotografer som jag inte tänker namnge, för det är inte värda. Jag kan ha dratt några snabba bobrader. Dra en då? Nej, det finns liksom ingen idé. Och då kommer det första de gör när vi är i Tierp, det är att springa till Bob och berätta för dem att jag gör en Bob och Sally imitation. Sen när Bob inte var där på kvällen så var jag ju tvungen att dra den bara för att de inte skulle göra ännu mer grejer. Men det har ju spridit sig lite grann. Men nu får du ju dra den här nu. Ja, men nu är jag inte avtalsbunden av STC så länge. Så nu tänker jag spara den till nästa år. Och därför får han ju ingen nytt om man inte drar den, eller hur? Nej, det är sant. Nej, men det har varit ett jävligt kul år i alla fall. Så mycket kan vi säga. Okej. Ja, men jag tror vi ska avsluta programmet lite här. Jag tänkte bara, Andreas, har du följt Robins folkrisutveckling någonting eller? Han är inte på min lista av kandidater för framtiden, men jag gillar folk som har roligt och gör det man älskar. Hur ser det ut med din satsning? Den satsningen är otroligt låg budget, om man säger så. Det är, alltså, allting är tack vare morfar, om man ska se det egentligen. Snackade in det för NGK Masters, eller hur? Ja, det gjorde jag. Det kan man säga. Persson driver Canada Cup. Jag har gått och tjatat på en halva säsongen om att jag borde inte få åka NGK ändå. Nu gjorde jag det i år. Det gick väl, låt oss säga, det gick inget bra överhuvudtaget. Jag körde som en jävla kratta, hade en dålig bil. Så att nästa år får jag ju inte åka om jag inte lyckas prestera något. Så jag har ju sagt att jag ska ha med mig Daniel Haglöf eller någon nästa år. Då får jag åka. Då får åka. Så att det är väl, jag behöver en liten morot för att ta mig in i startlistan egentligen. Jag förstår. Nej, men jag sätter punkt där, grabbar. Jag är jätteglad att ni kom hit och berättade om det här. Så att jag får tacka. Tack. Och lycka till. Tack. Till er där hemma, som vanligt, tack för att ni har kikat. Vi kommer köra ett program till i år. Det blir avslutning nästa vecka, så missa inte den. Tjena. Programmet presenteras av Castrol och Nickels.com, Sport and Concert Trips.